Vad heter du? Malini. Vad är det för låt du ska spela? Det är lite oklart, det får bli en överraskning. Varför valde du att ställa upp på lagkarusellen? Det verkar som ett bra koncept och det är kul att komma ut på scen. Hur känns det nu innan du ska gå på scen? Det känns jättebra. Vart kommer du ifrån? Jag kommer från Arvika. Okej. Vad är det som inspirerar dig till att hålla på med musik? Det är nog snarare en livsförutsättning. Alltså, jag måste hålla på med musik. Det är allt. Så har du några framtidsplaner? Ja, det kanske blir livekaruseller nästa år också. Jag vet inte.